Hej, Max Persson här och idag ska vi kika på lite sekvensering, eller sekvenserna och svingen som vi också kan kalla det. Ni har säkert förstått för det här laget att det är en ganska viktig del, något som jag brinner lite extra för. Jag har nämnt det många gånger i videoinlägg och blogginlägg på hemsidan och så vidare. Och nu ska vi faktiskt titta på hur vi kan utvärdera hur, eller snarare om jag har en bra sekvens eller inte. Och även hur vi kan träna lite grann om så skulle vara fallet. Eller om vi faktiskt skulle behöva träna upp det från lite mer grundlig position. Som sagt, en väldigt viktig del. Vi ska kika i hur vi kan utvärdera det och på så vis få lite bättre fart i klubban. Förhoppningsvis kunna slå lite längre, lite rakare. Jag tycker vi börjar på en gång. Med risk för att låta som en trasig skiva så är ju sekvensen enormt viktig, men den är även svår att utvärdera. Och det är just det vi ska kika på idag. Hur bra är min sekvens egentligen? Många duktiga spelare som slår bollen väl kan se lite annorlunda ut, men ofta, eller jag vill till och med säga alltid, så är sekvensen bra. Och de här spelarna som har problem att slå bollen väl konsekvent har ofta problem med sekvensen, skulle jag säga. Och som sagt, vi repeterar igen, vi vill ju att höften rör sig först, vi vill att höften roterar, vi vill att överkroppen följer efter, sen ska armarna gå och sist ska ju klubban slå iväg bollen. Det ligger runt tanken för att slå långa och raka slag. Men en övning för att helt enkelt kolla det här på ett enkelt sätt. Vi ställer upp oss till bollen, svingar upp på toppen av svingen och sen stannar vi där. Tanken är att du ska stanna här i 2-3 sekunder och sen ska du genomföra ett fullt slag framåt med boll naturligtvis, och så länge du kan träffa bollen bra och praktiskt taget samma längd som i en full sving, då kan vi helt enkelt förklara att ja, men där har vi en bra sekvens där jobbar hela kroppen i synergi med sig själv, så att säga. Men är det så att vi har en dålig sekvens ifrån den här positionen, till exempel armarna börjar och sen ska något annat röra sig, då finns det en risk att vi faktiskt till och med missar bollen. Då kan det ju naturligtvis vara så att vi behöver ha det här, eller snarare försöka med det här ett par gånger. För det kan vara svårt att lyckas redan på första försöket. Säger jag bara för att bygga upp stämningen lite grann. Ja, det gick ju bra. Men någonting sånt där, som sagt, svinga upp, stanna och sen slå. Så länge vi gör bra kontakt och får ungefär samma längd och sekvensen bra. Är det så att vi märker att det gärna blir duffar, toppar, bollmissar som sagt, eller att vi tappar väldigt mycket längd, då har vi ett resultat att vi helt enkelt måste jobba på sekvensen. På samma sätt för spelare som kan göra, eller snarare ha bra kontakt med den här övningen, då är det också en ganska bra övning att träna på sekvensen nu. För att kunna skapa kraft i den position där vi har stannat, då måste verkligen kroppen jobba på rätt sätt. Och eftersom vi även stannar på toppen kan det vara lättare att känna hur kroppen ska jobba. Märker man däremot att man har problem, man har inte den här bra träffen, man har inte den bra sekvensen, det är ett enkelt sätt att man helt enkelt bara kortar ner rörelsen. Ju kortare rörelsen blir, jag brukar ha klubban parallell med marken eller vänster arm parallell med marken och sen full sving. Men ju kortare rörelsen blir, ju lättare kommer vi ha för det. Så märker vi att det är svårt att köra den i full sving, alltså sagt, har vi problem med sekvensen, det har vi. Men för att träna upp den, då kan vi korta ner rörelsen och börja därifrån, känna att du börjar få bollträffen och farten där först. Sen gå upp på en större rörelse. Så ett enkelt sätt att utvärdera sin egen sekvens för att se vart man ligger. Men även några enkla tips för att träna sekvensen, som sagt, är väldigt viktig. Jag hör gärna hur det går, om ni märker hur er sekvens fungerar, om den är bra eller dålig. Om ni behöver mer hjälp med att träna den. Jag hoppas jag kan svara på så mycket frågor jag bara kan kring allt det här. Annars kan jag bara önska er lycka till med träningen. Och kör hårt!